Hur känns det, Vlad? Det känns för jävligt. Alltså, det här är skit... jag är jättehöjdrädd. Men du behöver inte titta neråt, vet du. Du tittar uppåt och fokuserar på det du ska. Okay. Du ska nämligen cykla längs den här vajern. Ja. Och medan du passerar de här flaggorna där så ska du rycka det snöre så att dina lagkamrater får se en siffra. Ja. När du har samlat ihop 3 sådana flaggor, då kan de lösa den första ledtråden nere där. Okej. Okay. Är du beredd? Nej. Vlad, kom igen nu! Ja. Han ska cykla upp och ner över borggården. Jag vågar inte titta. Bara lite. Vlad, det är inga problem. Nej, det är inte det. Det är absolut inga problem. Herregud. Bara stå där och kolla på. Jag kämpade förut. Tiden startar när du bara trampa. Okej. Klara, färdiga. Varsågod och trampa. Oh my god. Kom igen nu! Sträck ner armen bara. Ja, det är bra. Dra! En till. En till. En till. En liten knut. Var lite hård hänt. Så ja, kör! Du vet hur du ska göra. Lite snabbare nu så inte det går för också. Där ja, bra. Och då knuten och så kör du. Ryck till. Ja, hårt. Fortsätt. Fippla. En till. Dra lite till. Ja, kör! Cykla på nu, snabba på nu. Nummer 5! Ja, det är bra, Vlad. Jättebra, Vlad. Bra, nu har du den på den andra sidan. Kom igen, Pippen! Kom igen! 8! Och 2! 8! 2! 8, 2! Skynda er nu! 8 och 2! Bra, Vlad! Ja, ni fick den! Fy fan. Alltså, det var det läskigaste ever. Alltså, en cykel upp och ner, över tigrar, 20 meters höjd. Åh, oh, shit, son! Kan någon få ner mig härifrån, snälla? Oh my god!